allt det här hänger ihop och det vi måste göra. Jag vet inte om jag vill använda den mest omfattande och grövsta brottsligheten, Anna Kinberg Batra, det är ju saltningen på våra vägar som innebär anstiftan till mord. Alla olyckor praktiskt taget i vinterväglag är ju en konsekvens av saltningen. Och ni gör ingenting åt att stävja denna brottslighet. Ni är ju för fan både inkompetenta, sjuka och dessutom medbrottslingar till den svenska civilisationens grövsta brott mot mänskligheten, nämligen saltningen av våra vägar. Ingen gör något åt det som är viktigt. Ni ska skämmas allihop, era skithögar.